Ja, vi har redan börjat skratta här, för Kodjo Akolor är ju här och han kanske är mest känd som programledare i radio. Men faktum är att vi har sett mycket av honom i tv också, eller hur Anders? Ja, som komiker och mycket annat. Och nu tar han steget till scenen för en enmansshow som handlar om livet som pappa. Välkommen till Nyhetsmorgon. Tack. Du har firat nyårsafton. Ja, alltså det var... Hur gick det? Det var en kamp som jag måste nog ge 80% av credden till min fru som kämpade med våra barn. Att säga, kom igen nu, 40 minuter kvar. De har ju nolltidsuppfattning. De är 4 och 2 år gamla. Så för dem är 40 minuter allt mellan en timme till 6 år. Alltså för många föräldrar på nyårsafton, det är ju så att man försöker få barnen att lägga sig tid så att man sen kan få fira lite nyår. Men ni gjorde tvärtom. Nej, men alltså vi tror väldigt mycket på det här att liksom, så här, men de ska ju vara med. Nu ska ni vara med. Och vi tänker också att det blir en sån här grej som... I mitt huvud tänker jag, en vacker dag, 20-30 år senare, kanske de står på en scen och skämtar om hur deras föräldrar tvingade dem att vara uppe förbi så här, 12-slaget när de var små. Men lyckades ni då? Hålla dem vakna över 12-slaget? Ja, ja. Mm. Det var lite tomteblås, jättemycket godis, tips till alla där hemma. Sjukt mycket godis, jättemycket socker. Jag gjorde också så faktiskt när våra kids var små. De fick inte heller gå och lägga sig. Ja, det var lite tortyraktigt, men ändå. Jag tror inte att det är det. Det kändes viktigt, liksom. Ja, men för jag tänker på när man själv var liten och var så här... Han är hemma, man bara, nej, klockan är 7 på morgonen. Det missar man bara, det är ju den man inte vill ha. Det är ju underbart med föräldraskap. Och, du har gjort någonting, både du och din fru, ni har gjort någonting av föräldraskapet. Ni har ju liksom skrivit om det så också. Men nu ska du göra den här enmansföreställningen. Ska vi titta på ett litet klipp där man kan säga att du beskriver lite vad det som kommer att hända. Vi kollar. Åh, spännande. Mm. Innan min fru och jag blev föräldrar så brukade vi ha tysta kvällar. Vi kunde liksom ha högtidliga kvällar. Läsa böcker utan bilder. Kommer ni ihåg dem? Vi kunde liksom sitta och ha intellektuella diskussioner. Vi kunde prata om universum. Djupa saker. Vet du vad min favoritdrink är? Nej, berätta. Jag vill veta. Vatten. Jag älskar vatten. Jag med. Kommer ni ihåg det? Det ser väldigt sträng ut när du tittar på det här klippet. Är det så att du har ett väldigt kritiskt mot dig själv när du ser det i saker? Vad är du kritisk mot då? Precis alltihopa. Jag tror väldigt mycket på att vara kritisk precis utanför allt jag gör, så jag är extremt självkritisk. Och sen sekunden jag ska göra det, vad den är, så liksom kastar man det och bara kör. Och sen kommer man ut på andra sidan och jag säger, gud, jag är sämst. Och så går man vidare. Men du, när det gäller föreställningen så handlar det om dig som pappa, livet som pappa, jämfört med hur det var innan ni blev föräldrar. Mm. Hur tänker du? Vad har du för tankar kring det? Vad har du kommit fram till? Alltså, det som jag tyckte var intressant just med den här föreställningen är att det är ju inte mitt egna verk, utan det är ju Bjarne Thorsson som har skrivit manus, och han gjorde den under liksom, när han skulle få barn. Så skrev den här monologen. Och det som jag gjorde att jag ville liksom hoppa in i det här var just att hans upplevelse, eller karaktärens upplevelse, måste lära mig det här om jag ska vara skådis. Min rolls upplevelse var helt annorlunda från den som jag själv hade när jag skulle liksom in i föräldraskap. Så det var lite det som jag tyckte var intressant, att få gräva i en helt annan upplevelse än den som jag själv hade. Vilken är skillnaden då? Ja, men alltså, jag var ganska enkel. Alltså, hoppas jag. Nu är inte min fru här för att dementera det. Men, nej, men alltså, jag bara köttade på. Det var liksom inga... stor grej så, utan min brorsa har 4 söner, så att liksom spädbarnsåren var liksom inget nytt för mig, så har suttit sjukt mycket barnvakt med de 3 äldsta och liksom så här, varit involverad på det sättet, så att för mig var det liksom inte en jättestor omställning. Men det är ändå aldrig riktigt samma sak som att ha egna barn, såklart. Det är det de säger. För övrigt, vi ser en av dina fantastiska ungar. Nej, det är inte min. Det är en statist. Nej. Trodde nästan på det där. Ja, nej, det är sant. Det är det. Ja. Okay. Gud, vi blev helt lurade här. Ja. Men jättesöt. Liknar dig lite också, faktiskt. Ja, lite grann kanske. Ja. Lite mer hår. Ja. Men, nej, men så att det som jag tyckte var kul med det här var ju liksom just att... För att den här liksom, rollen är ju lite mer... Den är ju skärrad och det är mer som en bikt. Liksom. Det är nästan som att den här liksom, karaktären går igenom sin resa och sin upplevelse och sin rädslor och pratar om alla de förbjudna tankarna och idéerna som man kanske kan ha och uppleva liksom, på den här resan. Och det var det som jag tyckte var det spännande. Liksom. Och självklart lite kul också. Står du för hela karaktären? Alltså, mycket kommer ju från dig ändå. Nej. Alltså, skulle jag skrivit min egna monolog om mitt föräldraskapsresa, skulle det varit typ så här, 2, kanske en mening utav så här, det löser sig. Och sen skulle det varit ridå och så skulle folk antagligen vilja ta pengarna tillbaka. Mm. Men en teaterroll, men om vi tar då papparollen då, så har du och din fru då skrivit om föräldrarollen, kan man väl säga, i en bok också. Hur viktigt har det varit att få de här erfarenheterna?
Ja, men alltså, våran idé bakom boken var ju att det skulle vara så här, ett 100% ironiskt liksom, så här, tillbakaslag mot liksom, allt. Liksom. Det känns som att hela föräldraskapet har blivit så upphöjt. Alltså, den heter Den ultimata föräldraguiden, och det är ju en titel som förpliktigar, om man säger så. Ja, ja, men det är också något som jag tror kan vara missvisande om man sitter och läser och säger, jag har inte lärt mig någonting. 257 sidor nonsens. Men det skulle kunna lika gärna heta Den alternativa föräldraguiden också. Ja, men vi pratar om det, men vi vill ju liksom någonstans dra det till sin spets. Mm. Att så här, det kanske inte är en så jättestor grej. Det känns som att liksom hela föräldraskapet har blivit så upphöjt och folk är så nervösa och så oroliga att man liksom, vi ville bara göra någonting som jag säger, men it's fine, man. Vad är folk mest oroliga över? Ja, men jag tror att det är appar och faktiskt sociala medier som gör att man får panik. Alltså så här, att man kollar på alla de perfekta bilderna på familjen och vi är så lyckliga och vi gråter aldrig och barnen skriker aldrig och det är aldrig någon tjafs. Och liksom så här, hela tiden så matas ju vi med idyll. Liksom, så fort du lyfter upp telefonen och kollar så ser du liksom bara en idealfamilj och liksom hur perfekt allting är. Du ser liksom inte bajsblöjorna, du ser inte mask i magen, du ser inte lössen. Det är liksom ingen som lägger upp med, ja, här är lite mask som min unge fick över julhelgen. Utan så här, det är ju bara det fina. Och jag tror att det skapar en stress och en press och liksom en nervositet. Så då kände vi att så här, nej, nu gör vi någonting som liksom inte är så här, 10 enkla steg blir en förälder, perfekta föräldrar. Utan så här, nej, det är bara trams. Och låt det vara det. Det är okej. Okay. Det kan få vara det. Det är lite om familjen då, familjerollen, föräldrarollen. Snart så ska du vara en av 4 programledare för ett riktigt familjeprogram. Ett av de här få riktiga familjeprogrammen kan man väl säga i Sverige nu. Jag tänker på Melodifestivalen. Mm. Hur känns det att kastas in i något? Jag tänkte, du var ju förut här, nu blir det lite lång i frågan här, men tidigare när vi tittade på det här klippet så såg du så kritisk ut. Mm. Och är det någonting som folk har åsikter om så är det just Melodifestivalen. Inte bara musiken utan även programledarna. Ja, jag har fått den uppfattningen. Hur känner du för det då? Ja, men det känns ganska lugnt faktiskt. Alltså, jag tror nog ingen kommer vara så kritisk som jag själv. Det känns fine. Men nej, men jag vet inte. Jag tänker så här, min förhoppning är kanske att man kan förändra den kulturen lite grann. Att man kanske kan ta det för vad det är. Och att liksom, så här, det är tv-underhållning. Och om det är någonting som jag har lärt mig så är det liksom att även... Och nu utgår jag mest från mig själv. Jag har inte alltid gjort saker som varit fantastiska. Men min målsättning har alltid varit att det ska vara bra. Och liksom exakt samma inställning går vi allihopa in i med det här programmet. Att så här, vi vill ju göra någonting som är underhållande och kul. Och liksom som folk ska uppskatta. Det är liksom ingenting vi gör vi för att någon ska sitta och bara... Men vad i hela det här var det värsta? Hoppas att du... Utan så här, syftet är att underhålla och att folk ska tycka om det. Känner du när du ser det här gänget då? Det är en av de här... Det är ett gött gäng. Gött gäng. Mm. Ja, men det har varit jävligt kul. Vi har fruktansvärt kul bara nu när vi har hållit på att liksom planera och diskutera och fixa och dona. Så man får hoppas att folk uppskattar det. Det är ett fint gäng alltså. Ja. Har ni redan börjat förbereda någonting eller? Lite grann. Mm. Några kan saker ni avslöja något? Absolut inte alls överhuvudtaget. Nej, kan inte det. Du, vi vet ju att du har ju vissa talanger också. Så det, vi kanske får se det också. Men du skulle lära vara väldigt duktig på att imitera. Ja, alltså, jag är ryktas om det. Ja, men jag är dålig på, alltså, jag är dålig på svenska karaktärer och roller. Jag är bra på så här, dialekter och röster. Och Erik Sade? Ja, nej. Jag är superdålig på svenska dialekter. Jag kan men om jag säger så här, welcome Will Smith. How are you today, sir? Ja, men Will är väl... nej, det var lite för högt. Men han är väldigt så här... Oh, hey, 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 så stor. Huh? Larger than life. Men jag är mer på så här, typ Yoda. Så här, jag är bra på Yoda, Smeagol. Yoda, Star Wars. Ja, just Star Wars. Ja. Ja. Smeagol, kom ihåg när jag upptäckte att jag kunde göra den från Sagan om ringen. Det var en sån här, aha. Får höra. Kan man få höra lite Smeagol eller Yoda? It's very nice to be here with you today, Hobbit Sif. I just want to say, I love your show. It's my precious. My Gollum is my precious. Very lovely. Makes me happy, though. Det var ju fantastiskt. Jag kom på mig själv att jag liksom gjorde nästan försöker göra likadant. Ja, men det man måste ner. Ja, men och det Yoda måste vi få. Yoda, New Year it is. And hopeful I am that nobody write evil, angry things about show Melody. Because if they do, darkness will reign. Fantastiskt. Och 18 000 timmar framför Star Wars, så sen sitter det. Är det så som ser om allting sen? Ja, bara gånger. Jag kommer att kolla om det här också. Så här, men gud, den här Yodan var bedrövlig. Kan du gjort det bättre? Jag har tillbringat lika mycket tid framför Star Wars, men jag tror inte att jag klarar någon av dem. Ja, men vi kan göra jag kanske kan klarar med så här lasersvärd. Ja. Du har ju varit mycket engagerad i Musikhjälpen. Ja. Många år. Mm.
Kanske inte i detta år, va? Eller hur var det? Nej, för 2 år sedan är det nu så sa jag tack för mig. Nu får programmet gå vidare utan det. Hur kände du lämna det då? Det var ju nästan, du var ju med där och födde upp det så att säga. Ja, men alltså det var verkligen blandade känslor. Det är fortfarande blandade känslor. Men för mig så var det liksom att Musikhjälpen handlar ju så mycket om att så här, stå där och liksom någonstans skicka ut ett budskap. Och den röda linjen, oavsett vad temat har varit, har alltid varit att så här, det är ni som gör det här. Det är vi som skapar någonting tillsammans. Så det är någonting som jag alltid tyckte var häftigt med Musikhjälpen, att det är liksom inte, det är inte bara SVT, det är inte SR, det är inte bara Radiohjälpen, utan det är 4:an, det är 5:an, det är liksom 6:an, det är radio, det är TV. Alla är med och bidrar, och alla bidrar på unika och intressanta sätt. Och då handlar inte programmet om en enskild person, i det här fallet mig. Och det var lite den känslan som jag fick, att så här, folk var så här, men du är ju Musikhjälpen. Alltså, det var någon som skrev så här, men du börjar liksom bli så här Arne Weise på julafton, och det var någonting som jag fortfarande än idag är så här extremt allergisk mot, att så här, jag vill inte vara en sak. Och jag vill absolut inte stå i vägen för någon annan. För de ska få möjligheten att få uttrycka sig och göra det och testa det och liksom göra någonting med. Du är verkligen inte en sak. Nej, verkligen. Du ska väldigt mångsidig, måste jag säga. Du ska ha show på gång och det är Melodifestivalen och du är skådespelare i olika, vad jag förstår, serier och filmer. 2019 känns extra bra för dig, Kodjo. Vi får hoppas att det blir det. Ja. Du, tack så mycket för att du drog dig hit denna nyårsdag. Mm. Vad gör man inte för att vara med i 4:an? Är du säker att du inte vill vara med och käka lite senare? Då? Alltså, eller? Så långt kan jag inte sträcka mig. Nej. Mina barn sitter och kollar på TV.